Här har vi en drake, penisorm. De är kända för att borra sig in till köttet i fiskar och suga ut deras blod. Idag så är det tänkt att vi ska kolla på lite annorlunda djur. Djur som man kanske inte ser så ofta. Dels för att en del av dessa är faktiskt väldigt sällsynta. Och även del för att de förekommer på andra delar av världen. Och det kan vara så att du kanske inte ens visste att några av dessa djur ens existerade. Så nu tycker jag att vi sätter igång. Och här har vi en bild på en kanin som ni ser. Och då kanske ni tänker, vad är det som är så speciellt med den här kaninen? Jo, för att den kan se ut så här. Och nej, det är inget moln som ni ser. Den har bara inte varit hos frisören på väldigt länge. Och detta är en angora rabbit. Angora kanin. Det här är en pink fairy armadillo. Eller på svenska mantelbälta. Den ser inte så farligt ut tycker jag. Den verkar ha något skal eller något skydd uppe på den. Kanske så att djur inte ska kunna liksom attackera den så att den tål lite stryk där. Vi ser att den har väldigt stora fötter där och typ så här väldigt stora klor. Så undrar inte om den kan gräva och sådana saker. Och det ser den ut att kunna göra här som vi ser på bilderna. Och här har vi en ai-ai eller ett fingerdjur. Och den kan nog upplevas lite obehaglig. Den ser lite läskig ut måste jag erkänna. Och den är lite så fjunig och ja, den är lite speciell. Så det är ju frågan om man har blivit rädd för den om man såg den i verkligheten på ett träd några meter bort. Så bara satt den där och stirrade på en. Och här har vi en Dumbo octopus. Och där är en bläckfisk som förekommer väldigt långt ner i havet. Så den lär ni inte stöta på när ni ute i havet och simmar. Eller dyker för den delen. För denna befinner sig på ett djup på 4000 meter. Och där nere finns det inte så mycket mat så då kanske man tycker att den här borde vara väldigt, väldigt liten. Men den största som hittats har varit på 1,8 meter lång. Så den ser lite speciell ut. Den har inga långa armar som en vanlig bläckfisk utan är ganska små. Och här ser vi en naked mole rat. Eller en kallrotta eller även kallat nakenrotta. Personligen så föredrar jag djur med päls. Den här ser lite, jag vet inte vad jag ska säga, lite så här creepy. Ut. Lite äcklig. Men det är bara min åsikt. Och här har vi en Irrawaddy Dolphin. En delfin helt enkelt. Med världens jobbigaste namn. Den har ju inte det här spetsiga utseende som den stereotypiska delfinen har. Här är det mer det här lite mer runda. Här har vi en giraffgasell. Det första jag tänker på när jag ser den här bilden är att den har ett väldigt litet huvud. Och en väldigt lång hals och denna förekommer i Afrika och är en antilop. Detta är en dugong. Jag vet inte riktigt vad jag ska säga om denna för det här är väldigt, väldigt speciellt. Den lever ju då i havet och jag skulle ändå vilja säga att det är liksom havets dammsugare. För att den ser ut som en dammsugare och den går runt på havsbotten och jag vet inte, suger upp grejer. Lamprey kallas den här för och denna ser riktigt obehaglig ut. Och den kallas för neonögon på svenska. De är kända för att borra sig in till köttet i fiskar och suga ut deras blod. Som en galen parasit. Alla arter av dessa gör inte det men en del gör det. Och här har vi en riktig stjärna. För detta är en stjärnmullvad. Jag vet inte riktigt hur jag ska kolla på denna för ansiktet ser väldigt speciellt ut. Så man bara liksom, var är ögonen och munnen och allt det där. Denna kan man springa på i Kanada och USA. Här har vi en jättikrab, en jättikrabba. Det ser ut som att den är hårig. Har ni sett en hårig krabba förut? Här har vi en super bee bird of paradise. Den här fågeln har en tendens att förvandla sig till ett monster kan man nästan säga. Den kan bli helt galet konstig. Här har vi en blobfish. Och den har jag faktiskt sett innan. Jag måste säga att den är inte vacker. Ser ut som en geggig klump. Eller som en sur gubbe typ. Nej, jag vet inte. Jag skulle inte vilja att denna skulle simma mot mig i havet precis. Japanese spider crab. Den gör ju den här mardrömmen med en gigantisk spindel till verklighet. Denna vill man inte ha efter sig på havsbotten, säger jag bara. Just med de här benen och allting, den påminner så mycket om en spindel. Det är typ som en krabba och en spindel i ett. Och sedan en gigantisk stor. Ni får gärna kommentera vad ni tycker, men jag tycker den här ser riktigt, riktigt creepy ut. Här har vi en red-lipped batfish. Och den har inte tagit läppstift utan den har väldigt röda läppar som lyser väldigt mycket på havsbotten som vi ser här. Och den är väldigt dålig på att simma så den går runt på havsbotten där med sina röda läppar. Här har vi en goblin shark. Det är alltså en väldigt sällsynt haj som inte ska vara farlig mot människor trots att den ser helt galen ut. Jag tycker inte att man ska lita på djur även om det står att de inte är farliga mot människor för att den här ser ut att kunna vara farlig.
farlig mot människor. Nej, det är bara en helt vanlig pandamyra. Det är typ första gången jag kan säga att en myra ser faktiskt ganska cool ut. Och den är på något sätt, i alla fall på den här bilden, ser lite söt ut till och med. Men tydligen så ska man inte stirra sig blind på dess utseende då den faktiskt kan döda kor. Den kallas även för cow killer. Nu kommer vi förmodligen in på dagens konstigaste djur. Den har ett ännu konstigare namn, men den kallas för penis snake. Penisorm. Jag tror inte jag behöver berätta varför den kallas för det, för det räcker nog att man tittar på den. Och den här ser väldigt obehaglig. Detta är en Ambonia spinosa eller någonting sådant. Jag vet inte, den ser väldigt giftig och farlig ut. Men för att vara en insekt så ser den ändå ganska, ganska cool ut, lite efter färger och annorlunda form kan ni nog kanske hålla med mig om. Detta är en violsnäcka och den är väldigt, väldigt liten som vi ser här, och den kallas också för Blue Dragon, alltså blå drake. Den lever i havet och den är faktiskt ganska cool, den är väldigt vacker måste jag säga. Till skillnad från många andra djur som vi har tittat på här idag. Detta är en mantisräka och det är väl lite samma sak här. Mycket färger och sånt. Den ser väl kanske inte lika vacker ut, men mycket färger. Den ser nog ganska cool ut i vattnet, men ja, lite speciellt utseende. Det är ett rovdjur och den kan bli upp till 30 cm stor. Denna insekt är mycket ovanlig. Den upptäcktes 2009. Och den beskrivs som lite så här alien liknande utseende. Den är väldigt speciell, man vet inte så mycket om den. Den kallas för poodle move eller någonting sådant. Den ser nog ganska cool ut, men ja, jag vet inte riktigt vad jag ska säga. Ögonen sticker ut väldigt mycket. Det känns som att den har sån här 360 view, för den kan liksom se runt, för att jag vet inte, ögonen sticker ut så på något konstigt sätt, i alla fall på den här bilden som vi ser. Här har vi en narval. De lever i väldigt kallt klimat. De ser ganska farliga ut med den här spetsen som de har där fram. Den kan faktiskt bli upp till 3 meter lång. Hade jag varit en haj så hade jag nog aktat mig lite för denna faktiskt. Här har vi en drake. Ja, kanske inte riktigt en riktig drake. Den sprutar kanske inte eld, men den kallas för Forny Dragon. Väldigt, väldigt cool måste jag säga, för den påminner väldigt mycket om en drake. Djupt ner i havet, ungefär 1000 meter ner, så kan ni träffa på en sea pig, en sjögris. Och de ser ut så här och ja, kanske inte så jättesöta, men djuren där nere brukar inte vara så jättesöta tyvärr. Men ni kanske tycker annorlunda och det får ni absolut göra, så det är bara att kommentera vad ni tycker. Och det var faktiskt allt för den här videon, så glöm inte trycka på gilla-knappen om du tyckte den var intressant. Och så får ni inte glömma att prenumerera så du inte missar kommande videos. Och så får du ha det bättre än bäst. Hejdå!